glad svenska dagen, Johnny. Hur firar man den här stora dagen där i rummet med laget? Ja, det har inte firat så mycket än. Nu är det ner och göra en bra träning och sen åka till Riga. Ja, det är tillräckligt. Ja, det blir tillräckligt. Det är en kaffe, kanske en banan. Ja, det var faktiskt, fick reda på det i morse, men det var en trevlig överraskning. Vi pratar lite om hockey. Det var varje gång en väldigt tuff resa där i ryska fjärran östern och Sibirien och Kazakstan. Kan du berätta lite, hur känns det i kroppen under resan? Jo, det är väl de två första matcherna är ju liksom jobbiga av tidomställningen, och så blir man ju... Ja, det bär man med sig hela resan, och var många, många långa dagar när vi även skulle flyga lite kortare, men det vart förseningar och så. Så det är klart att det är tufft, men det är också väldigt imponerande hur vi som lag har spelat den här resan. Och man får försöka bara hitta ett sätt att vakna till. Lite extra kaffe här till matcherna, men det gjorde vi bra. Det var riktigt kul. Solen går ju ner, det är ju ganska mörkt för oss hela tiden där, så det blir lite annorlunda dagsrytm så att säga. Men jag tyckte vi kom in i det bra och... Ja, vi lyckades inte vinna första matchen, men sen, ja, men det var starkt att vinna de andra tre, och det tyckte vi gjorde det bra. Ja, alltså, både komma in i rytmen med dagarna där och hur vi spelar. Nu har ni haft ett par dagar att vila och tränar igen idag. Är det tillräckligt att vara i toppskick imorgon i Riga? Ja, men det tycker jag ska vara. Nu har vi fått några dagar ledigt här och nu träning och sen är match, och jag tror att kroppen känns bra igen, så det blir kul att köra på igen. Speciellt försvarsspelet har nu blivit bättre och bättre. Vad tycker du, varför är det så? Ja, det har väl lite med kanske att göra. Vårt motstånd vi har spelat mot har väl inte varit lika offensivt skickliga heller. Så det spelar ju in också. Men sen tycker jag att vi har varit mer jämna genom hela matcherna. Och tagit bort några enkla misstag som vi liksom kan vara individuella. Och ibland vet jag, få oss målvakter också. Vi har släppt någon billig. Så det var väl... Nu har vi haft ett gäng matcher här med spelat väldigt stabilt, så det är någonting att fortsätta bygga vidare på. Ja, man försöker vi förbättra det mer varje match och lär sig nya saker genom att spela matcher. Så det tycker jag att vi gör också, att vi förbättrar försvarsspelet och även anfallsspelet. Jag tycker vi blir bättre och bättre hela tiden nu, och det är så det ska vara också. Och till slut vill man vara så bra som möjligt när slutspelet börjar, och det är dags för det. Ja. Så det är det som är målet. Kan vi höja procenten lite på de flesta delarna av vårt spel så, och fortsätta bli bättre? Liksom. Det handlar om att inte vara nöjd också. Även fast vi gör mycket saker bra, så finns det ju alltid små saker att slipa på och kanske liksom utveckla oss i vissa mån också. Så vi får se på det. Ja. Sista matchen imorgon före pausen mot Dynamo. Vi slog Dynamo här 8-0 ett par veckor sedan. Hurdan match väntar du på imorgon? Jag tror det blir tuffare matchen här. Det brukar vara tufft att spela där nere, ofta jämna matcher. De brukar komma ut hårt och forechecka och ge oss lite tid, så det gäller att vara beredda från början där. Tack så mycket. Tack.